Jag är så jävla screwed boys, jag har inget bygg heller. Är du då? Och du är så ensam där borta. Alltså, jumps. In i huset. Och en uppe på huset. Det står en stil bygg igen. Så där. Står man stilla så åker man. Står man stilla så åker man. Där inne såklart. Sitt ner. Boom baby. Nästa. Stop this gravity. That's fucking right. I can't breathe and I don't wanna die. Stop this gravity. Cause I don't wanna say goodbye. Oh, oh, oh baby, sit. Jag hade det. Nu har jag skit. Igår lät det inte som att det var det du kallade det. Jag har fått en fotboll!